Vi befinner oss här på Nordic Night på Malmö Live, som för övrigt också är platsen där Euroclub kommer vara hela Eurovision-veckan här i Malmö. Men här ikväll så kommer lite nordiska artister att uppträda, och vi har också fått en pratstund med några, så titta här. Strax få en liten pratstund med Max Martinus som tävlar för Sverige år. Men du hade en jättebra idé, Amanda. Vad är det? Ja, båda killarna, de älskar ju fotboll, och vi tänkte att vi skulle fråga dem vem är bäst på att trixa med fotboll. Men vi tänkte också såklart testa dem vem som faktiskt är bäst. Så de ska helt enkelt få bevisa vem av dem som är bäst på att trixa med fotboll. Vi får väl se när det blir. Det blir TikTok som vanligt. Så vi står här med Marcus och Martinus. Nej, men jag visste att jag skulle vinna över Marcus, för jag är bättre än han där. Okay, everyone, the song we just sang for you was the one we got a second place with last year, behind the amazing Loreen. But now, it is actually our turn to get to represent Sweden. And it's a big, big honor for us. We know Sweden has such a big legacy when it comes to Eurovision, and we hope it will be an unforgettable night. Here it is, Unforgettable, let's go! Tack för att ni har hängt med oss här på Nordic Night ikväll. Och om ni vill fortsätta följa vår rapportering från Eurovision Song Contest 2024 i Malmö, så är det bara att följa oss på Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, eller varför inte på melodifestivalklubben.se. Så hoppas vi ses här i Eurovision, och såklart också på Euroclub.